I den här videon så kommer vi kika på vilken regering är bäst för börsen. Det är ju valår och alla sitter nu och funderar på hur ska det här påverka min portfölj? Jag har svaret. Häng med så kollar vi in det. The highway along the ocean, drive fast through your emotions, high speed and we're together. Jag har sammanställt de regeringar som vi har haft i Sverige sedan mitten 70-tal. Och varför just mitten 70-tal? Ja, det är den nuvarande regeringsformen och då finns det fortfarande pålitlig data för hur börsen har avkastat. Och sen har jag helt enkelt kollat hur har börsen gått under de här olika regeringsperioderna. Och en del regeringar har ju suttit lite längre än andra, så därför har jag sedan sammanställt det i den genomsnittliga årliga avkastningen. Och i bilden du ser framför dig nu så har jag sammanställt då de olika regeringar som har varit sedan 70-talet. Och du ser ju även då vilken statsminister som har lett de här regeringarna. Och sen så ser du den genomsnittliga årliga avkastningen. Nu har jag ju skrivit CAGR, för det är det engelska ordet för det. Men varför jag just använder den genomsnittliga årliga avkastningen? Ja, det är ju kort och gott för att olika regeringar har ju regerat under olika lång tid. Så då blir det ju mest rättvisande att faktiskt se hur mycket de har lyckats avkasta i genomsnitt per år. Och det är ju lite skiljaktigheter. Absolut bäst hittar vi då regeringen Fälldin 2. Där Thorbjörn Fälldin var statsminister. Och det gav en genomsnittlig årlig avkastning på hela 41%. Vilket är ju fantastisk årlig avkastning. Sämst det är regeringen Carlsson 2. Med Ingvar Carlsson som statsminister. Och gav en negativ årlig avkastning på 6%. I hans försvar är ju att det här var precis i början på 90-talet. Och den regeringen varade bara i ungefär 1,5 år. Och precis då vi gick igenom en fastighetskris. Så att det vi kan döma av de här siffrorna är att det skiljer sig en hel del, men de flesta är positiva. Det är ju faktiskt bara den regeringen Carlsson 2 som har haft en genomsnittlig negativ avkastning. Utan alla andra har gett en positiv börs under sin regeringsperiod. Och det är ju lite fascinerande. Fast egentligen också ganska enkelt att förklara. För börsen i det långa loppet har ju gett en positiv avkastning. Så att det är ju klart att då kommer det även se ut så när vi kollar hela perioden tillbaka till 70-talet. Och sen är det vissa perioder som har varit bättre. Där börsen också i sin helhet har gett bättre. För att det har kanske varit bättre förutsättningar för konjunkturen. Så att det är lite vanskligt att säga att den här regeringen eller det här blocket har gett en bättre börs. För man regerar ju bara under en viss bestämd period och sen kan det ju vara så att man genomför långtgående beslut som kan påverka svenska marknaden över en längre tidshorisont. Så att statistiskt säkerställt vilken regering eller vilket block som har gett bäst avkastning, ja, det är lite vanskligt att dra med den här historien. Utan så länge vi har en god företagsklimat eller gott företagsklimat i Sverige så kommer ju börsen att fortsatt ge en väldigt, väldigt bra avkastning. Där har du ju en sammanställning av de olika regeringarna som vi har haft historiskt. Och jag tycker det är lite kul att kolla på det, mest bara för att det är intressant. Men en slutsats vi kan dra, ja, det är ju att inget parti eller någon regering har statistiskt sett varit mycket bättre att ge börsen avkastning. Utan det är ju börsen i sig, i det långa loppet, som har varit en fin plats att placera sina pengar på. Och det kommer den fortsatt vara. Det är så många andra parametrar som påverkar just avkastningen. Så jag påminner än en gång, långsiktigt sparande på börsen, det har varit fantastiskt. Avslutningsvis, vill du se hela sammanställningen, kolla in blogginlägget som tillhör det här klippet. Du hittar den i beskrivningen nedan. Glöm inte prenumerera YouTube-kanalen och glöm inte att rösta.